AIK har besegrat Öster här hemma på ett kyligt Friends Arena med 2-1. Lukas, vad har vi att säga spontant så här efter matchen? Att det var tre otroligt viktiga poäng som AIK tog. Och kampen om tredjeplatsen går vidare. Insatsen i sig är inte glimrande, men uppenbarligen tillräckligt bra för att vara bättre än Öster idag. För det var vi verkligen. Helsingborg tappade poäng igår samtidigt som Malmö vinner sent idag. Så att det segmenterar väl ändå den här bilden av att det är Europa vi får slåss om, Carl. Ja, onekligen. Det är ett ganska oglamoröst mål så här när man har varit och känt på guldstriden flera gånger, varit och vänt där. Så just nu är det ju, man är givetvis glad för en seger och att man har någonting att spela för. Men ja, jättekul är det ju inte att spela för en tredje plats, det måste jag väl ändå erkänna. Henok Goitom borta, och vi sa väl det i slutet där, att det var då man började sakna Henok, just för att han tar så mycket plats där och lägger upp bollen för de andra lagkamraterna och så. Men det kom ett skönt mål långt innan slutsignalen. Hur kände du när klockan började ticka upp på 65-70? Ja, jag sa det. Efter den 70:e minuten då börjar man komma in i de riktiga ångestperioderna om det står 1-1, framförallt sådana här matcher där alla förväntar sig att det ska komma 3 poäng för AIK. Men vi klarade den i precis den perioden innan det blev allt för hetsigt runt omkring bland publiken och på planen också, så att det var ett väldigt lägligt mål. Vi hade ju precis jinxat, du och jag, och sagt att det blir nog inga fler mål idag, och som du var inne på, när man börjar komma mycket felvända, det börjar komma längre och det blir mycket Österspelare i ryggen, då är det bra att ha en Henok Goitom, men vi klarade oss utan honom idag och vann ändå. Annars enda bytet egentligen som är uppseendeväckande så att Christian Kouakou fick glädjande mycket speltid idag. Vad kan du säga om hans insats? Christian gör det bra, han går in och spelar enkelt och ger sig chansen och liksom växa in i det istället för att gå in och chansa att spela som att han möter vanliga U21-lagen, utan han går in och är ödmjuk inför uppgiften, och det är väldigt glädjande att se. 25 minuter fick han. Det är ganska mycket, och det visar också ett bra förtroende från Alm att det stod 2-1 då, ganska lång tid kvar, sätter in en outrinerad spelare som inte haft så många minuter tidigare, och att han ändå får 25, för det ligger ett defensivt ansvar också när du går in som forward. Så att, nej, men det är kul att se. Det återstår 4 matcher, AIK har 3 av dem kvar här i Stockholm, och avgörande matchen mot Helsingborg. Jag var lite inne på Twitter igår här att jag tycker att AIK ska, eller bör i alla fall, kunna ge den här tredjeplatsen. Ja, vi har ett fördelaktigt schema på alla sätt och vis. BP på Tele2 Arena, det är lite hemmaplan över det hela, och ett lag som ligger i botten och har varit förankrade där hela säsongen. Mjällby borta har inte speciellt mycket att spela för, men det är nog fortfarande den matchen jag tycker är tuffast utöver Helsingborg hemma. Och sen Norrköping, ett svängigt Norrköping som förvisso gick och vann idag, men har varit så där på slutet, och vi ska kunna ta ganska många poäng här, men vi kommer nog behöva att ta det också, för att Helsingborg kommer knipa 3-er, och sen har vi Kalmar som lurar också bakom oss. Så att, bra läge, men vi måste fortsätta vinna. Vi står och huttrar ute i kylan, och den här matchen är inte så himla mycket att prata hem egentligen. Men jag ska ställa en fråga som kanske inte rör just AIK till dig, Carl. Elfsborg valde att sparka Jörgen Lennartsson så här med 5 omgångar kvar. De har ju inte gjort en bra säsong, men vad kan du tycka om det generellt att man i det här skedet väljer att sparka? För det är ganska ovanligt i Sverige ändå. Ja, det är jätteovanligt. Det är väl det att Elfsborg inte har chansen på varken Europa eller någonting annat åt andra hållet heller. Så att, det är ett tufft beslut, men... Jag vet inte. Modigt, kanske? Nej, jag har ingen aning. Fan, Elfsborg. Det är svårt att svara på den frågan. Absolut. Det är intressant att jag, innan vi satte på kameran, sa: Oskar, ställ inga konstiga frågor idag. Och det är den du väljer att avsluta med. Men det var allt jag hade att säga. Ja, jag har en känsla att vi kommer klippa det här på din gäster. Ja, men vi måste bara säga en sak till. Som redaktör så fråga sig till här. Vi kan dra allihopa. Skam.